33.04 eller 42.04. En liten prognos kommer antalet invånare i en kommun att vara 8 stycken om x år. A är lika med 26 000. Och därmed 200 x. Så det betyder att den ökar 200 varje år då. Ska vi hitta A. Hur många invånare har kommunen om ett år? A är lika med 26 000. Och därmed 200 multiplicerar med 1. Vår x enligt här är år. Så det betyder att vi måste multiplicera 200 med hur många år vi har. Just nu är det ett år. Så har vi 26 000 plus 200. Det blir 26 200. Sätta på B. 3 år, det vill säga x är lika med 3. Så har vi A är lika med 26 000. Och där är med 200. Multiplicerar med 3. Så har vi 26 000. Multiplicerar, addera med 600. Den här är 600. Prioriteringsregel först. Så har vi 26 600. Invånare i stycken, skriver jag där stycken. Vi tittar på C. 10 år, så har vi x är lika med 10. För A är lika med 26 000. Addera med 200. Multiplicera med 10. Så har vi 26 000. Addera med 2000. Då blir det 28 000. 28 000 invånare eller stycken.